Den här genomgången handlar om polynom, närmare bestämt värdet av ett polynom. Polynom har sitt ursprung i det grekiska ordet polys som betyder många och nom som betyder namn eller termer. Och där kan man tänka sig då att ett polynom är någonting som har många termer. Vi ska börja med att ta reda på värdet av ett polynom och då ska vi titta på exemplet från sidan 8 i boken Matematik Origo för VUX 3bc. Där har vi att p av v är lika med 0,045 v uppe till 2 minus 6,75 v plus 393. Där har vi p av v som är ett koldioxidutsläpp i gram per kilometer. Vi har hastigheten i kilometer per timme och vi har en graf där vi har hastigheten på x-axeln och koldioxidutsläppet på y-axeln. Här har vi också en begränsning. Vi har en definitionsmängd som talar om att det här gäller bara för då v ligger mellan 30 och 120. Det vill säga det här området är vår definitionsmängd. Ska man ta reda på koldioxidutsläppet för något annat värde på V, det vill säga ett som är mindre än 30 eller ett som är mer än 120, då kan man inte använda den här kurvan för då kommer man aldrig träffa på funktionen. Och frågan som vi har är: hur stort är koldioxidutsläppet om man kör i 90 km i timmen? Det vi gör då är att vi kan göra en grafisk lösning. Och här ser vi att här har vi 90 km i timmen. Vi tar oss upp till funktionen och när vi har läst av där så går vi ut till y-axeln. Och kan då se att vi har 150 gram per kilometer. Det är inte alltid det är jättelätt att läsa av på en graf, för det är inte alltid det är tillräckligt tydligt för att man ska få en bra bild. Så där är ju formen bra. Och man kan göra en algebraisk lösning. Här har jag valt att färglägga hastigheten i en annan färg för att det ska sticka ut lite. För då vet jag att när jag ersätter V med 90 så ska jag göra det på alla de här ställena. Jag väljer att jobba neråt så jag har lika med tecken över varandra. Minus och plustecken över varandra. Och det är också ett sätt att kunna följa mina uträkningar. I det här fallet har jag slagit ut alltihopa på räknaren och får då svaret 150 gram per kilometer. Polynom. Ett polynom är en summa av konstant- och variabeltermer, där varje variabelterm är en produkt, det vill säga en multiplikation av ett tal och en variabel. Och variabeln har en positiv heltalsexponent. Och vad betyder det nu det? Här har jag 1, 2, 3, 4, 5 termer. En term börjar alltid med ett plus eller ett minus. Varje term är en produkt mellan ett tal och en variabel. Och exponenten är positiv. Så här har jag a, x och x är uppe till 4 som en heltalsexponent. Och det var kravet. Sen har jag b gånger x uppe till 3 som också är en positiv heltalsexponent och så vidare. Och då är ju frågan, vad är de här a, b, c, d, e? Jo, det är koefficienter, siffervärden som talar om hur många av den här variabeln vi ska ta. Och variabeln i det här fallet är x. Och exponenterna är 4, 3, 2, 1 och 0. Observera nu att det ska vara heltal och de ska vara positiva. Om vi fortsätter så ett polynom kan allmänt skrivas i formen a n, där n det här är ett
ett index som talar om att det här är den nte termens koefficient. Så a n x upphöjt igen. Och det här är nte minus 1 termens index, det vill säga den här koefficienten hör till just den termen och så vidare. Så ett polynom kan alltså ha hur många termer som helst. Men vi kommer mest att jobba med de som har en upphöjt till max 4. Någon enstaka gång 5 tror jag. Här har vi ett exempel i att bestämma värdet av ett polynom. Vi låter f av x vara lika med x upphöjt till 3 plus 3x i kvadrat minus 9. Det här är ett tredjegradspolynom för högsta exponenten är en 3. Det är inte fullständigt för vi har ingen term med x upphöjt till 1. Så det är ett ofullständigt tredjegradspolynom. Och här har vi fått 4 stycken deluppgifter och vi börjar med a. Först skriver vi upp vår funktion. Och precis som tidigare så väljer jag att skriva variabeln i en annan färg. För då sticker den ut lite och det är lättare när man ska räkna ut det. Här vet jag att x-värdet är en 2. Så jag ersätter x i alla termer med en 2. Och sen när jag har gjort det så förenklar jag. Jag flyttar ner fria plus och minus. 2 upphöjt till 3 är 8. 3 gånger 2 upphöjt till 2. Då får jag räkna det här först. 2 upphöjt till 2 är 4. Och så det gånger 3. Då får jag 12. Och sen är jag 9. Och när jag bara har plus och minus kvar så räknar jag ihop det. Och får då att om f av 2, det vill säga om x är 2, så kommer y-värdet att vara 11. Nu gör vi samma sak på f av 4. Vi skriver 4:an i rött och sen ersätter jag alla x. Men den här 4:an i rött så den sticker ut lite. Jag har 4 upphöjt till 3 plus 3 gånger 4 upphöjt till 2 minus 9. Flyttar ner lika med tecknet och fria plus och minus. Räknar multiplikationen där. Här börjar jag med 4 upphöjt till 2 som är 16 och så tar jag 16 gånger 3 och får 48. Och så allra sist så flyttar jag ner min konstant här. Den som inte påverkas av variabeln. Och sen räknar jag ihop alltihopa och får till 103. Och så tar vi deluppgift C. Här har jag minus 2 som ett x. Gör precis på samma sätt. Jag har min formel ovanför. Har markerat mina variabler i en viss färg. Och så ersätter jag. Och här är det jätteviktigt att i och med att jag har ett minustecken. Att jag skriver det inom parentes. För annars blir det inte rätt svar. Eller är det inte rätt svar. För minus 2. Om det inte hade varit en parentes här. Minus 2 upphöjt till 3 är samma sak som minus 2 gånger 2. Gånger 2. Men det vi ska göra är ju att vi ska ta minus 2 upphöjt till 3. Så det ska vara minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2. Så det är alltså viktigt att sätta den inom parentes. Jag börjar här. Minus 2 upphöjt till 3 är minus 8. Minus 2 i kvadrat är 4. 4 gånger 3 är 12. 9. Här gör det ingenting om man skriver steget emellan också. Och minus 8 plus 12 minus 9 då lika med minus 5. Och sen om vi har f av 0. Det vill säga vårt x-värde är 0. Då får jag 0 plus 0 plus 9. För 0 gånger någonting är 0. Nej, inte plus 9, minus 9. Så i det här fallet så har jag värdet minus 9. Nu ska vi göra ett exempel med en problemuppgift. Lisa ska hyra snowboard. När man beräknar kostnaden så finns det en fast avgift på 400 kronor. Och en rörlig kostnad på 75 kronor per dag. Och vår uppgift är att skriva en formel för kostnaden k av x. Där x är antalet dagar. Så vi har en fast avgift.
Och vi har en rörlig kostnad. Och uppdraget är att skriva en formel. Vad vet vi? Vad frågas efter? Vi har alltså K av X är lika med den fasta avgiften plus den rörliga kostnaden gånger X. Jag borde ha skrivit X är lika med antal dagar här upp också. Kostnaden för 5 dagar är då, vi har vår formel, 5 dagar, x är lika med 5, så vi stoppar in det i, tar 400 plus 75 gånger 5, flyttar ner plustecknet, flyttar ner 400 och tar 75 gånger 5 och sen räknar vi ihop alltihopa. Så det innebär att det kostar 775 kronor. Sen kan man också få frågan omvänt. Hur många dagar tar det? Kan jag åka om jag har 850 kronor? Skriver upp min formel. Kostnaden vet jag. Så den är 850. Och resten vet jag inte. Så då flyttar jag ner det precis som det är. Så nu är det dags för mig att lösa ekvationen. Jag skriver av det som är här först. Och sen tar jag bort 400 från varje sida. Då har jag 450 kvar i det ledet och jag har 75x kvar i det högra ledet. Delar med 75 för att få bort 75an här och få x ensamt. Och då får jag mitt svar att det tar 6 dagar att hyra. Eller jag kan hyra snowboard i 6 dagar om jag har 850 kronor. Så det är alltså... När jag ska lösa en problemuppgift så behöver jag ofta kunna skriva en formel. Och när jag har skrivit den formeln så finns det 2 olika vägar. Det ena är att jag vet antal dagar, vet variabelns värde och ska ta reda på y-värdet. Eller att jag vet, som i det här fallet är kostnaden, och man ska ta reda på variabelns värde. Var noga, skriv en tydlig faktadel, skriv upp formlerna, var säker med att du får med alla delar.